varit precis på ett seminarium, vilket har det varit? Jag har varit på det om sociala medier, så det passar ju bra att du då ställer frågor till mig just nu. Vad tyckte du om det seminariet? Lite nyheter, men jag försöker vara aktiv själv både genom att blogga och försöker twittra lite och så på Facebook. Så att jag har ju delar av det här redan, men det är jättebra att få liksom infallsvinklar och lite nya bitar som man inte har tänkt på. Har du något tips för någon som är nybörjare när det gäller sociala medier? Nej, alltså det är bara att börja. Det fick vi faktiskt ett jättebra tips inne på seminariet också. Alltså börja, försök. Tycker man sen inte att nej, det här var inget för mig, då kan man ju lägga ner och sluta. Det är ju inte liksom mer dramatiskt än så. Så man hittar sin metod.